stars of fame inside. Then everything fell apart. So did my heart. So did my heart. Snälla hjälp. Jag vet inte vem annars jag kan vända mig till. Jag är gravid och har försökt allt för att framkalla missfall. Jag har druckit kopiösa mängder alkohol. Jag försökte kasta mig själv ner för trapporna. Jag försökte till och med ta en överdos. Jag kan inte ha det här barnet. Jag vill inte ha det här barnet. Jag är helt ensam i det här. Det känns som jag har nått min gräns och är nära sammanbrott. Kan ni hjälpa mig? Jag behöver hjälp för att kunna betala för aborten. Alla var rädda för det här med abort. P-piller fanns ju inte heller. Pessar fanns som man fick prova ut på familjeplaneringen. Abort kunde man inte få. Bara de som hade kontakter. Killen, han som var far till barnet, gav mig pengar så jag kunde göra det olagligt. Han som skulle göra det kom hem till mig. Han hade en stor väska och tog upp en lång strumpsticka. Som han skulle då göra aborten med. Jag tänkte, det här kan jag inte. Han var i alla fall inte läkare. Det var klart. Killen, fadern till barnet, blev jättearg och vi hördes inte mer. Så nu var jag ensam att reda ut det här. Det var olagligt att resa utomlands för en abort, men många gjorde det ändå. Min pappa reste ner med mig. Vi flög ner. Han försökte hålla skenet uppe. Vi kom till mottagningen. Det var en trevlig mottagning, fast det var ändå obehagligt. Jag visste så lite. Jag studerar sista året i grundskolan. Jag blev våldtagen av min styvfar. Han hade i månader hotat att skada min mamma om jag sa något. Jag sa inget. Men sen blev det uppenbart. När min mamma insåg att jag var gravid tog hon mig till myndigheterna för att rapportera om brottet. Jag vill inte ha barnet. Vad skulle jag göra med en bebis som är så ung? Jag var rädd att något skulle hända mig. Läkaren var orolig att min kropp var för liten och riskerna fanns att skadas eller dö i barnsäng. Jag gick också till flera sjukhus, men alla läkarna var antingen emot abort eller sa att de inte kunde hjälpa mig. Vissa av dem försökte prata och få mig att ändra mig. Till slut reste jag och min mamma till huvudstaden för att göra en laglig abort. Jag hade hört om andra som själva provocerat fram sin abort. Att resa för att göra en abort är långt och kostar för mycket. Jag såg inga andra alternativ än att göra det själv. Så jag hämtade 2 kassavastickor och gick direkt till toaletten. Jag kände att jag inte hade något annat val. Jag skulle inte kunna ta hand om ett barn. Inte nu. Jag förde in kassavastickorna långt upp i min slida och tryckte till. Det gjorde inte speciellt ont. Men på eftermiddagen fick jag ont i nedre delen av magen. Dagen efter började jag blöda. Något fruktansvärt. Och jag hade så oerhört ont. Min farmor frågade vad som hade hänt. Och jag berättade. Hon tog mig till vårdcentralen. Men de kunde inte stoppa blödningarna. Utan skickade mig vidare till ett sjukhus.
Jag hade ju använt preventivmedel och ändå blev vi gravida. När vi fick reda på det visste både jag och min man att vi måste göra abort. Min sista förlossning med tvillingarna hade varit nära att gå riktigt illa och läkaren hade varnat mig för att få fler barn. Dessutom jobbar inte min man och vem skulle försörja barnen då? Det gör ju jag. Jag visste att man kunde göra det hos Mary Stopes och hade helst åkt dit. De hade en klinik ungefär 5 mil bort. Men vi hade inte råd. Istället hittade min man en lokal apotekare som kunde erbjuda tabletter. När apotekaren fick veta att jag haft komplikationer förut sa han att jag måste skrapas. Men det fungerade inte. Jag blödde mycket. Jag gick till läkaren, men de vägrade avsluta aborten. Jag fick vänta i dagar och jag fortsatte blöda. Efter vad som kändes som en evighet fick jag komma på eftervård. De väntade helt klart ut mig och när det inte längre fanns en livschans hos barnet. Vi kunde inte ha barnet. Visst ville vi gärna någon gång, men nu hade det varit omöjligt. Jag ansökte om legal abort. Då började den hemska väntetiden. Jag ringde och fick tid hos psykiatriker. Istället för abort pratade hon om fosterstyckning och såg långt och ihållande på mig under samtalet. Sen blev jag skickad till en gynekolog som också försökte övertyga mig. Han var djupt religiös och pratade om den fina lagen som skyddar det oskyldiga barnet mot hänsynslösa, ansvarslösa föräldrar. Jag fick vänta i 14 dagar. Inget hände. När jag ringde psykiatriken för att fråga sa hon att hon inte visste. En vecka senare fick jag besked om avslag. Jag vet att de försökte vänta ut mig tills det skulle varit för sent. Det var vanligt. Men jag var helt inställd på att göra aborten och sökte andra vägar. Jag ville inte gå illegalt här hemma. Hade hört rykten om hur det kunde gå. Sen hade jag hört att det fanns fri abort där. Jag fick en kontakt med en läkare via en bekant till min kille och ringde och fick en tid privat. Jag ordnade med visum och åkte dit nästan direkt. Jag kom till en privat gynekologmottagning, fick en lugnande spruta och efter 10 minuter var det över. Jag reste hem, lättad och överlycklig. Även om inte jag kan berätta det för mina föräldrar eller för min pojkvän så har jag kunnat prata öppet om det med mina kompisar. Det finns ingen stigma kring abort i vår umgängeskrets. Jag gjorde en legal abort. Det skulle vara en katastrof om jag fick ett barn. Jag skulle vara tvungen att sluta plugga och hela mitt liv skulle bli annorlunda. Jag fick träffa en psykolog och skriva under på att en graviditet skulle utgöra en fara för min mentala hälsa. Det låter kanske dramatiskt, men det kändes inte så. Det kan handla om att jag har sömnsvårigheter eller ätstörningar eller på annat sätt som visar på att jag inte skulle klara av en graviditet. Jag hade lite pengar sparade och sen fick jag låna lite av mina kompisar. På så sätt hade jag råd att betala det en abort skulle kosta. Jag fick en tid redan följande helg och kliniken var full av folk som alla skulle göra abort. Alla ville ha en tid på helgen för att inte missa skola eller jobb. Som tur var träffade inte jag på någon jag känner, men jag känner ingen skuld eller skam för det jag gjort. But when you fall apart, so will your heart, so will your heart.
själv bestämma om man ska föda barn eller inte. En grundläggande mänsklig rättighet. Genom upplysning och politisk påverkan kan vi öka kunskap och bryta stigma och tystnad. No one can deny. Stars are famous, just a simple